Jonsson ner mot Asp. Får in den i mitten, där är Nilsen som får matchens första skott på mål. Olsson, Olsson tar ett skott strax över. Inget. Kommer med ett skott strax över ribban. Hörnan kommer in. Ja, det är strax utanför med det skottet. Först är det då muren. Blasp. Och det går på mål, returen. Mål! 1-0 till hemmalaget. Avvinkat offside. Och så mickas ner fint där från Nilsen. Får tillbaka den sen också från Olsson. Nilsen, skott strax utanför. Och här kan det bli läge. Rashepi, vilken fin räddning därifrån Filip Mårtensson. Skickas in i mitten och där och det. Olsson. Har ett skott som ändrar riktning och går i mål! Där kommer ledningsmålet! 4 minuters tillägg blir alltså i den här matchen. Det är 4 minuter för att komma tillbaka. Gör man det här nu också? Gör man inte. Naturligt med sig bollen. Har Nilsen med sig. Får fram bollen. Kan Nilsen få till ett avslut också? Gör han, men där står Lexell. Inte över nu. Är det. Tung situation sen. Och det kommer bli varning. Och ett rött kort.